En till död. Det ligger en till borta i korridoren på tvåa. Du som skjuter Mark. Nej. Jag är fast i ett badrum här. Jag springer ner. Jag är på andra våningen igen. Jag är på första nu. Jag är på tvåan. I änden närmast. Men nu är det någon som kom springande. Var? Inte en aning. De springer här vid mig. Jag var på första våningen. Jag är på tvåan nu. Ja, jag med. Jag springer ut här. Är de här på tredje våningen eller? Tror inte det. Jag springer ut här nu. Sprang du från andra våningen? Ja, jag ser en på tvåan. Jag såg en på tvåan uppe. Är du i... Jag är i ett badrum. Du ser inte mig, Mike. Ah, okay. Jag är utanför tusen här nu vid brandtrappan. Han var på höger sida. Vid mitt, till vänster, på vänster om den där väntaggregatet som sticker ut där. Tyst. Det är två stycken. Ja, jag släpper på ett stycke där. Jag behöver hjälp, alltså. Ni får röra er hit, alltså. Ja, jag kommer upp brandtrappan. Nej, kom inte upp! De är här! Min flash! Ja. En längst bort i korridoren. Och en i köket. Ja, jag tittar ut här nu. Nej, han längst bort det. Han är längst bort i korridoren. Titta inte! Ja, jag är död. Ja, precis. Går du på trä, Patrik? Är ni på väg hit eller? Jag kommer ner. Ja. Är du på ett första våning? Jag är på andra våningen. Mm. De vet att jag är här. Jag går ut på sidan närmast muren. Jag är ute vid muren. Här är jag. Ja. Han är i rummet bredvid mig. Ja, du är... Gå inte upp för brandtrappan, var ni än gör. Nej. Ta lugn. Baksidan. Är det någon som har granat? Ja, jag har granat. Skicka in den. Jag har granat. Vart någonstans? Rakt in i two story bara. In i ett jävla rum upp på tvåan. Ja, släng bara upp. Jag är i rum till höger. Så släng bara in den. Ja, okej. Granat ut. Den där missar. De är närmare mot... Om du tänker rummen från vänster. Ja, jag vet. Jag sitter i andra rummet till vänster. Han är i tredje rummet. Han laddar om nu. Vem var det som avgår sig? Jag har nått ut. Jag har skott på honom. Det är jag som är här. Och när jag styr så skjuter sån. Skjuter du Mosin? Är någon av er som skjuter med Mosin? Nej! Vad fan är du nu då, Patrik? Jag är vid muren. Det var någon som sköt Mosin mot mig. Ja, det var Mosin, du som var där uppe. Ja, det var... Jag är vid muren. Ja. Ja, det är någon här. Det var någon som sköt Mosin vid muren. Ja, det är inte vi. Du möter någon där nu? Ja, det är någon som är här. Ja, skjut ihjäl. Skjut! Jag ser han inte längre. Nej, inte jag heller. Jag hörde bara skott ifrån han. Hur fan kan vi bli pinna av en sån här jävel? Jag vet inte. Varför alltså? Tror det var någon av er? Nej, jag gick ju ner och kastade granat rätt in i two story. Så jag var ju långt ifrån här. Tyst nu.
väg mot mig nu. Fuck, sitter vi fast här? Är du vid muren, Patrik? Jag är här vid muren. Ja, men vilken... Du siktar upp mot... Ja, mot han som hade med Mosen. Ja. Försök att kolla var som tog vägen. Alltså grabbar, ni får göra någonting alltså, jag kan inte ja, hålla. Ja, jag pushar in i entrén här nu, jag skiter i den här jävla bögjäveln. Jag är inne i entrén nu snart. Nu är jag inne i entrén. En är död. Ja, jag tror dem. Ni är... Kan de pusha Tuzor nu då? Ja, jag är inne i entrén. Vem är brandtrappan? Ja, jag är nära brandtrappan. Ja, gå inte upp bara. Vart är, vilken sida är han på? Höger sida när du kommer upp. Han är död, en till död. Bra. Jag är under här nu. Höger sida är han på, alltså. Du är på vänster. Ja. Jag är på vänster sida, längst ner. Andra rummet, längst ner. Jag har fått två stycken, jag vet inte om det är båda. Ja. Nu är jag mitt i trappan, alltså. Jag hör ingenting. Det är någon som rör sig.